Hej, jag heter Marco Rep och jag ska springa Åloppet idag. Och man springer 2 varv på Edsborg som är 800 meter. Jag heter Alexandra och jag ska springa Åloppet. Det kommer nog vara varmt för oss som ska springa, men det är det värt. Förra året var det mycket folk, men i år har jag inte en blekaste aning. Elinor, Nina, Jörg, Solfixarna, Tillbaka. 2, 1, starta! Bra jobbat, hur känns det? Det gick bättre än förväntat. Ja, vad roligt. Ja, jag trodde inte jag skulle bara gå, utan jag sprang också. Jag såg att du sprang. Grymt bra jobbat. Ja, jag fick en medalj. Men vann inga på utlottningen. Det kändes lite jobbigt som jag trodde det skulle vara. Men det har varit jättebra. Det kan vara bra start. Jag bara... Ja, hej då, du sticker jag. Vi ses i mål. Hur kändes det? Jätteskönt. Framför. Men varmt! Det var varmt, ja. Vad ska du göra nu då? Nu ska jag till jobbet och jobba lite, sen ska jag hem till kylen.